Du börjar med att säga igenom linan i öglan. Sen gör du en ögla och nyper fast med tumme och pekfinger. Säg igenom linan 3 gånger. Men du har gjort det. Då drar du ihop knuten och sen drar du ihop. Och så ska du klippa av tampen. Sen drar du lite, då är knuten klar för att användas.